TV3 har historiskt sett satsat på traditionella medier. Men med en minimal budget och ett okänt programformat var det dags att göra något annorlunda. Programmet vi ville skapa uppmärksamhet kring var Sandhamn. Sandhamn är en ö i Stockholms skärgård, en känd partydestination för folk med pengar. För att höja temperaturen och få igång ett snack om Sandhamn bestämde vi oss för att reta upp öns snobbiga klientel genom att sälja paketresor där vanliga människor skulle få tillgång till det glamorösa livet. För att göra det på ett trovärdigt sätt anlitade vi två helt vanliga killar och klädde ut dem till stekare. Det är här vår kampanj börjar. Det, eller ska vi säga vi, startade företaget Sandhamn Stek. En resebyrå specialiserad på partyresor till Sandhamn. Företaget fick en hemsida där vi presenterade ett antal paket med erbjudanden om att festa med kändisar i 2 dagar. Eller för den som ville slå på stort, stora stekarpaketet innehållande boende i en lyxbåt och 4-6 värdinnor kring drinkbordet. Hemsidan lanserades med en reklamfilm där företaget utgav sig för att känna alla de rätta människorna. Och tack vare att vi lever i en digital värld lyckades vi komma i kontakt med personer som vi visste skulle störa sig på våra 2 entreprenörer och allt det stod för. Vi gjorde till och med en pretentiös intervju med grundarna för att verkligen maximera hatfaktorn. Bara några timmar efter lanseringen brakade helvetet löst då några av Sveriges största bloggar skrev och länkade. Webben fullkomligt exploderade. Var detta på riktigt? Folk visste inte om de skulle skratta eller gråta. För att kunna kommentera allt som skrevs startade vi en blogg. Vi fokuserade på att skriva om livet som unga och framgångsrika entreprenörer. På bara några dagar blev den en av Sveriges mest lästa. Snart hängde de breda medierna på. Våra stekare gjorde radiointervjuer och dök upp i TV och tidningar. Bokningar och förfrågningar, blandat med arga mejl och varningar, strömmade in. När uppmärksamheten var som störst släppte vi bomben. Info om det nya programmet spreds via media och bloggar. Vi brandade dessutom upp våra egna kanaler. Våra bespottade entreprenörer hyllades nu som hjältar. Folk fick ett gott skratt. Det fick även vi. Och TV3.